Idag så befinner sig Evertic på mässan Elektronik 2013 i Göteborg. Lite svårt att säga just nu hur det ser ut med besöksantal, men intrycket är väl att det är ganska så välfyllda korridorer. När man pratar med företag så är intrycket att marknaden tuggar på. Vissa har fortfarande lite kämpigt och det återstår helt enkelt att se vart det här kommer bära av. Givetvis är det här en bra temperaturmätare för industrin i alla fall. Som vanligt här runt i hallarna så är det ett virvar och mingel av komponentdistributörer och kontraktstillverkare och mönsterkortstillverkare och traders och vartannat. Vi kommer fortsätta att uppdatera härifrån med videointervjuer framförallt från golvet, så häng med på Evertic.